laget. Kacaniklic efter att Hammarby vunnit bollen. Kacaniklic, och där kommer 1-0 Hammarby. Aron Johansson håller sig framme. Janic igen. Widgren är onside den här gången. Widgren spelar in, och här kommer det skott i mål. Alexander Kacaniklic, 2-0. Maggar Söderström smiter förbi Krešić, och då sätter han fart Söderström. Där gör han riktigt bra. Johansson ner mot kortlinjen. Han hinner den bollen, och där är Kacaniklic med sitt andra mål i matchen. Bollen letar sig in i nät. Kacaniklic. Inlägg Söderström. Och han tappar den, Strömberg, och det är 4-0. Det är 4-0 Hammarby. Det kallar den ändå för det, även om han spelade match i höstas. Premiären i gruppspelet i alla fall. Frågan om Ludvigsson ska utöka. Han spelar bollen, och så osjälviskt. Det är Tankovic som gör 5-1. Det brukar betyda en hel del det, eftersom det är totala målskillnaden som gäller efter poängen. Och här en chans för Kacaniklic, och titta, 1-0 direkt för Hammarby. Det tar bara 1,5 minut. Khalili står med. Ut till Andersen. Sean går mot mål. Skickar in bollen där, och titta vilken assist till Alexander Kacaniklic. Och vilket inhopp av ytterbacken. Om man kan snå åt sig ytterligare en hemmamatch. Samtidigt som Kacaniklic lyfter in bollen. Aron Johansson, nu sitter bollen i mål. Nu är det 1-0 efter bara 35 sekunder. Det kommer mer från Hammarby sida här nu, som jagar ett andra mål också i matchen. Ja, väldigt bra spelat! Och det är ett väldigt, väldigt vackert mål. Nu kommer Marcher. Inspelat nickas undan. Och här kommer läge för Kacaniklic, som skjuter i mål. Alexander Kacaniklic gör mål i sin fjärde raka cupmatch. Oj då, en gratis chans här för Tankovic. Klart servitörsämne på Bojanic. Ser alltid vem det är som behöver hjälp. Och bra blick. Otrolig blick på Bojanic igen här. Här ser han en ny, nämligen Tankovic. Och det är så elegant för Hammarby. Mohamed Tankovic assisterad av Darijan Bojanic. Ta för sig på en gång. Lurigt skott, riktigt lurigt. Ja, det är så lurigt så att det går i mål. Och det är återigen Mohamed Tankovic. Tankovic. Ludvigsson. Och här Kacaniklic. En jätteräddning av Rödning. Men så kommer målet, och det är Paulinho som kvitterar för Hammarby efter Ludvigssons inspel. Och nu är de tre in i boxen. Hammarby måste bollen in. Prodic får in bollen dessutom. Ludvigsson spelar, och då är det 2-1. Det är 2-1, och det är Kacaniklic. Och återigen Ludvigsson som ligger bakom. Ett fint Hammarby-anfall. Darijan Bojanic tar hand om hörnan återigen. Fin precision, och den där studsar in i mål. Och det är 1-0 för Hammarby efter 18,5 minut. Och det är omöjligt att se egentligen vem som gör det, kan tyckas. För det är fyra Hammarby-spelare plus målvakt. Hammarbys danske målvakt David Ostedt. Oj. Här kommer Mohamed Tankovic och blir helt ren in i straffområdet. Mohamed Tankovic passar vidare, och Jan gör till och med mål. Mohamed Tankovic, vilken drömstart för Hammarby. Det har inte ens gått en minut av matchen. Finns upp där. Och hamnar i 1-mot-2-läge. Leroux med det försvarsarbetet.
Ludvigsson är ju där på rätt plats för Hammarby. När bollen dimper ner i andra situationen. Och som vi varit inne på, han är där det händer. Femte hörnan för Hammarby nu på väg in. Hägg Johansson är där. Och så kan det bli farligt. Kacaniklic. Kacaniklic får ta på den igen. Och där sitter målet. Paulinho. I första halvlekens slutsekunder så får Hammarby utdelning. Jag känner för fortsätta vänta lite här på att bli inbytt. Kommer boll mot Ludvigsson. Oj, och där sitter målet som betyder 2-1 till Hammarby. Jag skulle säga innan att jag tycker att Paulinho har haft alldeles för lite boll idag. Han är ju som bäst när han har bollen vid fötterna. Här fick han bollen vid fötterna och då visar han ju direkt att han är en klassspelare. Tankovic. Till Andersen och här då Gustav Ludvigsson. Där finns Khalili. Här då Imad Khalili. Mål! Hammarby spräcker till slut målnollan i den här matchen i den 69:e matchminuten. Besara, det blir missförstånd mellan Besara och Hjärtstrand och Lukas Hammarby. Precis, sätter igång den snabbt. Jeppe Andersen sätter fart in mot straffområdet. Lägger den här då för Gustav Ludvigsson och det är 1-0 för Hammarby. I den 32:a matchminuten så spräcker man målnollan mot Örebro. Det är en hörna alltså för Hammarby. In där mot Kalino. Svänger, utökar Hammarbys ledning till 2-0 efter bara dryga minuten av den andra halvleken. Spelare som försöker skymma sikten för Örebro-målvakten. Jonsson som ju tydligt sa, jag vill bara en i muren, det är just nu Dennis Kolander när Khalili slår den här frisparken. Oj, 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 vad är det för träff? Khalili sätter ett frisparksmål från 30 meter till 3-0 för Hammarby. I den 73:e minuten, Oskar Jansson överlistad igen. Som ska försöka åstadkomma någonting här sista sekunderna. Bojanic försöker till Vidrin. Bollen måste in i boxen också. Här kommer den till Bojanic som drar in den på ett bra sätt. Och här kommer nicken! Och här kommer målet! Och här kommer Gustav Ludvigsson som kvitterar för Hammarby! Gustav Ludvigsson med säkerligen den sista sparken på Olympia. Den här eftermiddagen så kvitterar han. Han sträcker fram sin långa tå. Och Alexander Nilsson fick efter. Titta på straff. För Hammarby fyller på här nämligen med Bojanic. Skottläge för honom kanske. Han ger bollen istället här i sidled. Och så Rodic. Kacaniklic en gång till. Och så spelar han igen Kacaniklic till Ludvigsson. Tillbaka till Kacaniklic som skjuter. Och via Falkenberg spelar i mål. Det är mål för Hammarby. Och vi skulle ju hålla över den på Alexander Kacaniklic. Check rätt upp i luften. Björklund vinner tillbaka bollen. Rodic och här Johansson! Och det är 1-0 Hammarby! Efter bara 3,5 minut så gör Bayern ledningsmålet i Stockholmsderbyt. Banda vänder åt fel håll så att säga. Det var fint i första läget men inte så bra i längden. För här kommer Ludvigsson igen och tar med sig Une Larsson. Och det är lysande spelat till Imad Khalili som sätter 2-0 Hammarby efter förarbete Ludvigsson när han bara river med sig bollen. Bra jobbat! Bra jobbat! Har fina fötter. Väl skickat för den här hörnan alltså. Den kommer här och det är trångt i mitten och bra sig från Björklund! Och det är 1-0 för Hammarby. Kalle Björklund i målet. Ett fint slagen hörn av Bojanic. Den här viktiga frisparken. Hammarby-laget mobiliserar. Norrköping håller emot naturligtvis. Här kommer Andersens frispark. Det är stöt på bollen. Den går in och var hamnar den? Och det blir mål för Hammarby! Hammarby gör 2-1 i det här läget på stopptid. När matchen nästan är slut så kommer Hammarby och reser sig. Hammarby reser sig verkligen efter Norrköping-trycket och gör 2-1. Bojanic står med ny frispark för Hammarby. Kan de lyckas bättre den här gången då i jakten på en kvittering? Kvarten kvar att spela av den första halvleken. Och den är då! Imad Khalili
kvitterar för Hammarby i den 32 minuten på en hård frispark. Läge till en ny kvittering då för Hammarby i den här matchen. Dryga 10 minuter kvar att spela. Och Aron Johansson, han sätter en iskallt för 2-2 Hammarby i den 79 minuten. Han gör sitt andra mål den här säsongen. Sitt... Abbe Khalili tillbaka till Jeppe Andersen. Lägger den långa bollen för Gustav Ludvigsson i en löpduell mot Daniel Jarl. Som misslyckas där. Gustav Ludvigsson 2-1 läge, men Ludvigsson med bollen rakt på Björklund. Men Paulinho kan skjuta bollen i mål för Hammarby. I den 39:e minuten så får de till slut. Nu öppnas det på kanten igen. Jehas. Han har tid på sig den här gången. Oj, det gör han bra mot Kiss. Och här då. Jättechans för Hammarby och tar ledningen. 1-0, Abdul Khalili dundrar in 1-0 i den 14:e minuten. Hammarby bildar också en mur. Ja, det har vi sett några gånger. Bojanic med högen. Åh, den är jättefin! Han gör 2-0 till Hammarby i den 31:a minuten. Jag tänkte precis säga det. Det såg ut som målvakten stod alldeles för centralt i mål. Kom Aromi. Jeppe Andersen lägger upp. Johansen. Ja, det är nära frispark. Det är fördelar boll. Och här kommer möjligheten. Imad Khalili spelar och catchar nickligt in till Johansson som lägger över. Och där så kommer 3-0. Och där är det avgjort på Tele2 Arena. Det är Paulinho som gör mål för andra matchen på raken. Jag har inte producerat lika mycket, men han verkar vara tillbaka. Fjärde hemma hörnan och första hemmamålet. Det är 1-0 för Hammarby på Tele2. Sen att slå den in på Bojanic just utanför offensivt straffområde. Undrar om han inte skulle utgå från sin första tanke. Fingers inlägg lovande och där har vi bollen i nät efter att Hammarby haft bollen oavbrutet i de två inledande minuterna på den andra halvleken. Ja, så går man in och tar tag i en match. Ludvigsson, en straff emot, en straff med och Hammarby leder den här matchen på Tele2. Varsitt mål från 11 meter för de båda lagen. Varsitt hörnmål också, men en sak är han ensam om. Lilla släppet, fint. What? Och här då, Anestis rakt i gapet på Aron Johansson och friläget. Aron Johansson chippar den över till 1-0 för Hammarby som tar ledningen i den 20:e minuten. Den här gången ville det sig för Aron Johansson. Välkommen comeback för Göteborgs anhängare och spelare såklart. Gustav Ludvigsson in mot Tankovic och vilket mål från Mohamed Tankovic i den 71:a matchminuten. Även 2018 då säkrade man det allsvenska kontraktet med två omgångar kvar. Det är Jaspardis första säsong som tränare i IFK Göteborg. Här kan det bli någonting för Hammarby och avslutet i mål. Då är han två målskytt. Mohamed Tankovic i den 78:e matchminuten. Så sätter han 3-0 för Hammarby. Anestis olyckliga. Jag lider med honom verkligen. Som ju ger bort 0-1. De två delarna mår man ju inte bättre av när man redan har det kämpigt som det är. Här Mohamed Tankovic för sitt tredje mål i den här matchen. Tankovic sätter 4-0 för Hammarby i den 87:e matchminuten. Och hattrick för Mohamed Tankovic. Junior lyfter den mot Tankovic. Söderström överlappar på vänsterkanten. Tankovic på avslut i mål! Till slut gick den i mål. Den och Imad Khalili som noteras för det målet när Hammarby tar ledningen. Tankovic igen till Khalili som håller undan Figueroa till Sandberg. Då ska inlägget komma. Han lägger den tillbaka för Khalili. Och här då catchar Niklic. Och här är det 2-1 för Hammarby. Aron
Jan Johansson gör mål igen. Khalili lägger den för Gustav Ludvigsson och flaggan är nere. Jakob Eriksson upphäver den där offside-läget och Gustav Ludvigsson, bollen går ändå i mål. Det är kvitterat för Hammarby, bollen studsar rätt för gästerna och i den 60:e minuten. En bra position spelar av Fällman, stark i kroppen. Kär. Hammarby kan fortsätta trycka på i jakten på ett ledningsmål. Och här då kommer det också Aron Johansson. I den 66:e minuten så ger han Hammarby ledningen för första gången i den här matchen. 2-1. Och nu kan han punktera den här matchen på tilläggstid. Aron Johansson för sitt andra mål i matchen. Och han sätter en iskall till 3-1 för Hammarby. Johansson tar emot på bröstet den här gången istället. Khalili. Och här för Katja Niklic. Och retur Tankovic. Och 1-0 för Hammarby. Ett blixtrande anfall från hemmalaget. Med skott mot Vajo och en retur. Där Tankovic slår in 1-0 för Hammarby. Khalili där oroar, Ludvigsson på andra bollen. Khalili som är onside, snett in och tåkott och vi har 1-0 Hammarby. 3 minuter spelat när... Söderström får några meter i lugn och ro, kan vägga sig fram här också. Målskytten, Ludvigsson, Khalili. Och lagkamrater att sikta på. Tre in den här bollen, det blir riktigt farligt, det blir till och med mål. Lite slumpartad situation, men mycket fint uppfattat. Och Hammarby, vilken start på matchen. Katja Niklic på rätt plats. Fin nedtagning, bollen hinner inte riktigt över mållinjen. Jo då, det gör den till slut. Kändes som att Karl-Göran Eriksson var på väg att reda ut den här situationen. Men icke, det är 3-0. Ja, titta på flyt, steget på väg fram och målet, och Hammarby leder med 4-1. Men vilken match han gör, du har sagt det flera gånger. Jag säger det, jag också. Till Söderström. Alltså jag har aldrig sett honom så här bra, han bara flyter. Katja Niklic. Alexander Katja Niklic avslutar själv och returen till Gustav Ludvigsson. Och då är det 1-0 för Hammarby. Han gör mål igen. Han är sylvast där inne i straffområdet. Gustav Ludvigsson håller sig alltid framme. Men undan den här gången av Östersund. Tim Söderström fyller på för Hammarby. Andersen på nytt. Sandberg på nytt. Låga inlägget in i mitten av straffområdet. Han får chansen igen. Simon Sandberg snäcker den bakåt och Alexander Katja Niklic sätter 2-0 för Hammarby i den 62:a minuten. Gång på gång på gång på gång fick han försöka där utifrån Simon Sandberg. Och fänger vidare mot Aiman Kjær. Här finns också Ludvigsson som hittar till Alexander Katja Niklic. Katja Niklic spelar vidare för Aron Johansson. Och då är det 3-0 för Hammarby. Och till slut så fick han sätta den också. Aron Johansson för sitt 10:e mål för säsongen. 4 minuter stopptid. Junior. In med bollen. Ingen Hammarbyare där. Ludvigsson. Här ute. Kommer inte förbi Ekpolo, men bollen ändå in. För Hammarby gör det här, Aiman Kjær! Oj, oj, oj! Aiman Kjær med ett vänsterskott i den 91:a minuten kvitterar för Hammarby. Här kommer Aron Johansson för reducering och han placerar distinkt och kyligt in den där 2-1-boll. Stensäkert. Junior gör det där fint mot Jopi, vidare sen mot Ludvigsson som Linner inte kommer åt. Ludvigsson sen rivs i hasna där av Mensa, kommer ändå in i straffområdet. Gustav Ludvigsson, vad hittar han på? Där sitter reduceringen. Gustav Ludvigsson
Så starkt gjort av Ludvigsson, för han blir upphakad på vägen. Han... Ja, härlig stämning här på Gutevallen, inte minst från Hammarby-anhängarna som får se Söderström ta in bollen i straffområdet. Andersen. Och 1-0 till Hammarby. Det dröjde 4 minuter innan lagkaptenen Jeppe Andersen ger ledningen till Hammarby. Den här anläggningen, men här är det ett gyllene läge för 2-0, och 2-0 kommer på Gutavallen. Amo sist på bollen med ett behärskat avslut. Ja, han får chansen från start i den här tävlingsmatchen, och det är 1-0-skytten Andersen som öppnar upp för det här 2-0-målet. Och den spelarna som inledde säsongen i klubben, alltså Kolo Simba, valde att flytta hem till Stockholm. Men Gute fick ordning på torpet i slutändan. Kan man få ordning på det här då? För det här är ett riktigt bra läge som ger 3-0. I grevens tid av den första halvleken. Han heter Dennis Widgren. Och Hammarby har... De ska ha bollen. Ja, den bestämmer de sig för. Det blir Kalili till Amo. Paulinho vidare för Söderström. Söderström till en felvänd Ludvigsson. Också Amo. Också Paulinho. Också Lind. Också Ludvigsson. Och 4-0. Ja, tålmodigt passningsspel. Betalade av sig. En riktigt fin debutsäsong 2001. Kalili för senaste målskytten Ludvigsson tar den vidare till Amo som har fri gata mer eller mindre. Vad blir det då av det här? Det blir 5-0. Han fortsätter att övertyga. Hakim Kunmi, Amo. Och Hammarby-publiken skanderar hans namn, och där har han ju gjort sig förtjänt då. Söderström. Andersen. Där borta är han. Ludvigsson får väl ner bollen, och här! Så elegant! Det avslutet är från Aron Johansson. Givetvis Ludvigsson inblandad som passningsläggare. Han skedde nyss. Bostedt. Ja, får faktiskt fram den där till Kacaniklic, och då drar Ludvigsson. Här kommer Ludvigsson. Brorsson emot. Ludvigsson. Avslutar det här då! Det är mål igen! Och det är Ludvigsson som ligger bakom för Hammarby igen. Alexander Kacaniklic 2-2. Och det lock skapar någonting. Ja, det där är riktigt vackert när Hammarby kvitterar genom Gustav Ludvigsson.